Jag heter John Furnbäck. Vi har en 28 kubikare pickupvagn. Vi var ju och tittade på otroligt många gårdar, olika utfodringssystem, och vi kom fram till det att för att kunna optimera utfodringen så var det mixervagn man skulle ha. Pickupmixen är ju en av de viktigaste delarna i vår produktion, för att allt är baserat på köttet, djuren ska växa, mjölken, korna ska producera, och det gör de på duga fodret. Så den är ju hjärtat i maskinen.